Pling! Planet i Spanien avgår om 30 minutter. Åh, inte igen! Brukar detta hända dig? Brukar ramla ut din väska? Ja, du har inte en väska med kardborreband, va? Pröva det. Gillar du rosetter? Ja, då är det här väskan för dig. Ribbon Ocean. Finns nu på Kicks. Just nu, Nanne är på köpet.